årets förebild inom parasporten. Priset tilldelas den person som under det gångna året har varit en förebild både inom och utanför idrottsarena. Anna Bjerkefors, kanot. Anna Bjerkefors är en entusiastisk ledare som bakom kulisserna startat kanotgrupper och hjälper aktiva med träning. Anna är dessutom en drivkraft i medicinska kommittén och har varit med och lagt grunden till det internationella klassificeringssystemet för parakanot. Nicolina Pernheim, judo. Med mod och kämparglöd ger Nicolina Pernheim alltid tillbaka till idrotten på alla nivåer. Hon sprider sin idrottsglädje till andra parallellt med sin egen satsning i världstoppen. Dessutom tränar Nicolina barngrupper och kartlägger skador inom parajudon som uppmärksammats internationellt. Mikael Fredriksson, simning. Mikael Fredriksson är en före detta paralympisk simmare som nu har startat en egen verksamhet i Kungsbacka. Mikael är en fantastisk person som bjuder på sig själv, stöttar sina lagkamrater och är med sin karisma en stor förebild för kommande generationer inom parasimningen.